Som er handledare är det jag som godkänner eller underkänner er. Så gör som jag säger. Utsätt inte er själva eller gruppen för fara. Vi tar hand om varandra. Vi står upp för varandra när det blåser. Det här är inte den sorts polis jag tänker bli. Är du en liten snöfling eller? Hålla! Vi har alldeles för många vapen i omlopp. Fortfarande alldeles för många skjutningar. Så du vill bli utredare? Gå i mammas fotspår. Jag tror det är bra om vi skiljer på jobb och privatliv. Vad vill du att jag ska säga om det? Du sa väl vad du tyckte när jag ville bli polis? Ja, men nu står du ju här, eller hur? Hallå? Du sprang efter en beväpnad person ensam. Alla gör bort sig någon gång. Släpp dig och gå vidare. Jag börjar seriöst tröttna jag också. Säg det till din mamma istället. Puss! Vakna!